morgon YouTube. Idag snöar det nog alldeles galet. Ganska mycket mer än vad det brukar göra här i Enköping. Men det är jättehärligt. Idag ska jag åka till Stockholm och det ska bli jättespännande för vi får se om tågen går för överhuvudtaget. Men jag ska dit på nätverksträff och ett jippo som Leila Lindholm håller i på Moodgallerian. Så jag tänkte att ni skulle få hänga med på lite trevligheter. Härligt i Stockholm med allt snö. Det är lite mindre snö än hemma i Enköping, men det är jättefint. Nu är första delen av vår nätverksträff slut och jag tänkte försöka hitta någonting att äta. Sen ska jag till Moodgallerian, till Leila Lindholms butik, och där fortsätter vi med något trevligt jippo mot kvällningen. Men först alltså lite fika. Så måste ni titta hur fint det är. Ser ni bakom mig? Jättehärligt. Inspiration finns verkligen överallt. Men jag tycker, jag hämtar inspiration från filmer. Alltså, en som gör otroligt schyssta filmer tycker jag, om man ska liksom... Det finns ju olika så här, men Woody Allen. Filmer brukar ofta vara ganska roliga miljöer i. De jobbar med bra scenografi. Det finns en annan favorit som heter Something's Gotta Give. Med Jack Nicholson, tror jag den heter. Eller tror jag det är den filmen. Och han, själva manuset kanske inte är det bästa, men inredningen. Du kollar mycket på inredningen. Fram och tillbaka paus och så bara titta liksom. Amerikanska filmer, de är väldigt duktiga på scenografi. Välkommen ombord på SJs tåg mot Hallsberg. Tåget gör uppehåll i Sundbyberg, Bålsta, Enköping.